Lekstuga. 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 Gunga. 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 Kalas. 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 Utflykt. Utflykt. Ta det en gång till. Klicka där. Utflykt. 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 Vänta. Bra, Kevin. Kull. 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 Bra, Kevin. Nej, kolla nästa. Kolla nästa. Vad är det för något? Du råkade klicka utanför. Bra, Spelkort. Spelkort. Klicka in. Grattis! Ny lektion. Bra, vad ska du ta nu? Suga. Suga napp. Vad är det? Göra. Yoga. Vad är det? Nej, så passar nära. Ser Miranda. Nu tittar bara. Titta. Vad är det för något? Kratta. Bra, det är så kratta. Det Vad är det? en mörk stänga. Bra, Kevin.